säger vi hej och välkomna till dagens avsnitt. Vi är uppenbarligen igång än en gång. Avsnitt 21 av Prestera Mera för dagen. Vi ska inte krångla till det så mycket, utan vi ska egentligen ganska snart gå rätt in på sak. Det ska vi göra, men först innan vi gör det så måste vi alltid göra en liten förklaring. Vad är Prestera Mera och vilka är vi? Ja, jag brukar alltid få dra förklaringen. Så 2 biomedicinare från Halmstad driver Prestera Mera, utbildningsplattform riktad mot prestation inom konditionsidrott framförallt. Men lite mer fokus mot nutrition än vi andra. Även om vi belyser andra områden också. Men framförallt nutrition, för det brinner vi för. Ja, lite extra för. Och dagens avsnitt, inte konstigare än att vi kör en intervju för dagen. Eller vi har lurat hit en människa, det tycker jag är väldigt roligt. Eller vi har mejlat hit en människa egentligen. Hanneke, du ska få presentera dig själv väldigt snart. Ja, vi kan väl dra igång. Det tycker jag, men vi har nästan gjort det. Hanneke är ju lite en idol till oss bägge egentligen, för hon har gjort studier med individer som vi också liksom läser artiklar från. Det är du som är starstruck. Jag är lite starstruck, så jag tycker det är lite kul. Så fort du ser Trent i studion bara jag ska läsa det här. Och det är egentligen, det är ju en jättebias-signal alltså. Ja, allt han säger är så jag köper med hull och hår på en gång. Ja, du är riktigt conflict of interest direkt. Ja, jag ska inte göra studier. Men Hanneke, välkommen in i etern. Ja, tack. Du får köra på, vi vet inte om du vill presentera på svenska eller prata på engelska. Ja, det blir väl en blandning tror jag. Ja. Så go bananas. Vem är du, Hanneke? Ja, Hanneke Boon is my name. I am originally from the Netherlands. Reason for speaking in English. But I've lived in Sweden for 6.5 years now. And I came to Sweden to do a postdoc at Karolinska Institute in Stockholm. Which I did for around 4 years. And then I moved to Halmstad to be a lecturer at Halmstad University. Så hon är helt enkelt i samma bubbla som vi urspringer från. Ja. Correct, yeah. Hon är våran boss. Eller inte där vi utbildades, men hon är boss över de nya Tommy och Simosarna som examineras. Precis. Yeah, that's correct. Yeah. Men du är triatlet eller trail-triatlet tävlar inom området? Yeah, I race both road and off-road triathlon, but I actually like the off-road triathlon maybe a little better than the road triathlon. So I've done quite a few XTERRAs, which are the off-road triathlons, the equivalent to the Ironman races, but they're shorter. They're more or less Olympic distance. Yeah. Hur kommer det sig att du fastnar för trail mer då? Well, actually, I'm a mountain biker from the beginning. Mountain biking is quite big in my family, and you would maybe think that there's no mountains in the Netherlands, but that's not entirely correct. If you look at like Amstel Gold Race, then there are actually quite a few mountains in the south of the Netherlands where I did my PhD. I did my PhD at Maastricht University. And so I got the old mountain bike from my brother, and it escalated from there on, I would say. Yeah. Det brukar börja så att man får en cykel från någon släkting eller någonting och sen, det här var roligt. Och så är man fast sen. Man kommer alltid in på någonting det som man ändå har en liten fallenhet för också. Så du har en liten fallenhet för cykel, vad jag kan förstå. I think biking is my best discipline, absolutely. Running is getting better and swimming is just a struggle, but yeah. Och jag som ändå löpare, alltså vad har du gjort en maraton på isolerat? I've actually not really run a marathon because I'm not a long distance athlete, but I do the 10K at 40:17. Det är bra fart. And 5 is around 20 minutes something. Ja, det är väldigt bra fart. It's okay, but it depends on where you are in the field. Ja, givetvis. Men alltså, precis. Skulle man titta på en 10 000 löpare bland damerna, men då är du ju avhängd. Ja, långt. Men de tycker ju inte om att cykla för all del. Nej, that's why I chose triathlon maybe, because triathlon is a sport for people that are bad at all
three disciplines. So if you combine it, then you're reasonably okay. Vi kommer klippa bort det. Nej, vi klipper inte. No, it's just yeah. Det är som sjukkamp liksom. Att man brukar säga men det är de som är jämnbra på allt. Yeah, det är jämndåliga på allt. The fun is that you have to be good at everything. Ja, och det är ju en konst egentligen. För att det är ju framförallt så är det ju lång duration. Absolut. Yeah. Men hur långt, vad är dina snitttävlingstider på? Between 2 and 4 hours. Ja, och vissa dagar, 8 dagar också har hört. Yeah, indeed. And sometimes we do crazy things. Ja. Yeah. Men 2 till 4 timmar. Alltså för de flesta som ändå lyssnar så är det ju en halv mara och uppåt egentligen. Absolut. Ja, upp till en 70.3, en halv. Ja, precis. Och det är långt. Det är absolut, det är långt. Ja. Ja. Men du körde även VM Motala. Ja. 7:e placering. Ja. I åldersklassen. Och jag körde VM i XTERRA på Maui nu i november. Alltså... Och det gick lite bättre. Hur gick det då? I finished 5th in my age group. Vilket är fantastiskt bra. It was a tough competition there. So I was very happy with that. Yeah. Det är där du körde i team med Flinta också. Ja. Just det. Och han är lite rikskändis i Sverige nu, Martin Flinta. Hur gammal är han nu? 40? Ja. Men han har inga planer på att han blir bara bättre och bättre. Ja. Yeah. Smartare I mean, och in these smartare. endurance things, especially in things like trail running, technique is so important. Swimming as well. So if you have the time to accumulate this technique training, the more and more you do it, the better you get at it. Och fatta beslut och liksom And hela motivation and being able to push yourself. It was like 30-35 degrees in Maui. It's not easy to push yourself and to pace yourself correctly. You have to learn that. I think that's why older people are a little better at those types of races. Det tror jag absolut. Alltså när det ändå är... Mer erfarenhet helt enkelt. Men vi kan ju vandra. Vi nördar ner oss lite i... vi tänkte ha några huvudfrågor. Du kan ju snabbt förklara vad din postdoc eller vad dina avhandlingar har varit inom. Yeah. I did my PhD in Maastricht University with Luc van Loon, and we did studies on substrate metabolism in patients or people with type 2 diabetes. So we looked at how much fat and carbohydrates they use during rest and during exercise, and we compared that to both healthy people of their same age and to people that are very well trained at the same age. So like 50-60-year-old guys who have trained all their life, and we compared carbohydrate and fat use in these people. So I'm very much geared towards metabolic adaptation, substrate metabolism. Och det är lite därför tyckte du passar väldigt bra här i, för att ni som lyssnar, som uppenbarligen, eller väldigt många av er är ju långdistansidrottare, konditionsidrottare av ett eller annat slag. Och det har ju substrat, metabolism, kolhydrater, fett, protein, nutrition kring idrott och event är ju av yttersta vikt. Och hur man blir bättre liksom år efter år egentligen. Och man blir en liten förädlingsprocess. Men vi kan ju vandra in lite. Dina tankar. Ska vi gå direkt in i... vi har ju en studie här med som du får peta i om du vill. Men dina tankar kring hela konceptet Train Low, Compete High, som egentligen är metabolism-substratområdet inom det här. Yeah, so I always think it's very important to define first what you're talking about. So when you talk about train low, compete high, what you do is you train without energy intake or without access to energy. But in your competition you use carbohydrates or sports nutrition as normal. So what you do basically when you train low is that you take away the help that the body has to recover and to perform at its best. So in a way you stress the body more than what you would do otherwise, and that stress triggers the body to adapt more. So at least that's the general thought behind it, but unfortunately it doesn't always work that way. It's not so simple. No. So there's different strategies for train low. One is that you
and that's the one that I think is most commonly used, at least at this point, is that you train fasted. So directly after sleeping, you get up and you do a training in the morning without eating, and without eating during the training either. Another strategy is the so-called twice a day strategy. What you do there is that you train in the morning, you just eat your breakfast, you train in the morning for a certain amount of hours, and then you don't eat, or you eat very little carbohydrates, and you train again in the afternoon. So what you do then, basically you're training on an empty stomach again. Quite recently there's been a new approach as well, and that is that you train in the afternoon or in the evening, and then you go to bed without eating, and you do a light training in the morning without eating before. So these are 3 strategies that you can use. Så många gånger är det inte, du justerar inte så mycket i kosten i sig, utan det handlar mer om när du lägger passen över dagen. Och att du hinner bli glykogentömd, så du kör många pass utan glykogen inlagrat. Och kanske efter en overnight fast, efter en sömn, så även levern är någorlunda glykogen, inte tömd men lite lägre. Har du läst någonting, lite nyfiken fråga, har du läst någonting om ett glykogentömmande pass och sen efterföljt utav en längre fasta, inte bara overnight utan kanske en 24 timmars, eller finns det extremare varianter också liksom, när man försöker att extendera, eller man I have not read any scientific studies on that actually, but I'm sure people try that. Det tror jag nog. There's and this is when we come to costs versus the benefits. So the costs are that it's very hard to do this type of training. When you look at the studies that have been done, that have investigated this, what they see is that indeed you have a slightly higher fat oxidation, and your body, or in your muscles, you get higher concentrations of certain enzymes, for example in the mitochondria, in the sort of the powerhouses of the cell. You see that you have a slightly higher expression of these good enzymes. The problem is that these studies have used protocols where people trained 50% of their trainings with low glycogen. So for like 6 weeks, they do 50% of all their training without eating. My boss wouldn't be happy if I do that every morning, because I will be pretty exhausted. So for a regular amateur, it's very hard. It's not really feasible. And then you do see effects on the enzymes, but for some reason, these studies, or hardly any study, there've only been a few studies that actually showed effect on performance. If you do like a time trial, or covering a certain distance in a certain time, like more a race situation. So somehow, even if you have this slightly higher expression of enzymes and better fat oxidation, you still don't see it in performance. So somehow it's not enough to see an extra effect on performance. So it's a lot of effort for basically no performance gain. Eller om man ser till helhetsbilden, så är det inte, du mäter inte signalering, alltså du vinner inte på hög signalering. Nej, det var alltså du vinner för att du är först över mållinjen liksom. There's several possibilities. Maybe the effect is so small that it doesn't have an actual measurable effect on performance. And then we're talking about a 5-second difference in a marathon. I think there are very few listeners that are trying to improve their marathon time with 5 seconds. Especially at the cost of doing half of your trainings without eating. Do you listen? Yeah. Well, that's actually interesting. It's been shown that Kenyans have a very high carbohydrate intake, and I know that they extremely high. They have like 70% of their diet as carbohydrate. But at the same time, so it might work for some people, but that's when you're at an elite level and you're trying to improve your marathon time with 5 seconds. And my recommendation would actually be that you put your efforts and your money and your energy on something else. Kanske någon form av linjär progression egentligen. Ja. Eller en ny cykel.
Eller Man kan alltid köpa material. Om vi säger det så kommer vi få 100% nya lyssnare definitivt. I think Shortcut här nu, shortcut. I think for people that are relatively new to the sport, but have started, I think a coach is a best investment, because that person can help you both with training and your nutrition and your motivation. Yeah. And these are 3 very important aspects of performance. Men för dig, har du några generella riktlinjer för en coach? Alltså hur ska en bra coach vara? Finns det några du kan rekommendera i I won't Sverige? name any persons, but I think you need to find someone who fits you, that you get along with, that you can tell everything, both on how you feel, but also on how you feel about the training schedule. And that you can have a very good communication with. So someone who has 100 athletes will have a hard time commuting and setting himself or herself into your situation. Det är väl en lite allmän sån här grundregel som jag tycker om, att du kanske betalar lite mer till en bra atlet, men en bra coach. Men en bra coach kanske har max 10-15 adepter. De får ju ta betalt mer per adept för att allting ska rulla runt, men du får betydligt mycket mer tillbaka utav den coachen. Yeah, indeed. And then of course you have to get that from your coach as well. So like I said, a good communication and a good feeling between the two of you is really, really important. Well, that's and someone who's not too extreme in the thoughts. I actually think that any training that gets done, that's good training. But you have to be careful that someone isn't that enthusiastic that they actually overtrain you. So there has to be very good balance. De allra flesta har ju 40 timmars arbete. De har ju något som ändå är i vägen. Så att, so you have to find someone who actually tries and gets you up to the level where you want to be with just your 5 or 6 hours of training that you have per week. And that is possible. You can do a lot in 5 or 6 hours, but you have to do it good. Has to be high quality on every hour. Eller det här faktum att man som idrottare ofta säger att det är saker som är i vägen, typ jobb. så här, saker som stör mig hela tiden. Jag måste gå och jobba också. I vanliga fall så arbetsgivaren bara, de tränar och vad jobbig du är. Jag ska inte säga någon namn, men jag har en bra kontakt som brukar säga att han sitter i lunchmöten när han kör intervaller på lunchen. och chefen tror faktiskt att det är lunchmöte. Väldigt smidigt. Ja, väldigt smidigt. Men det är ju lite grann en sammanfattning på tipset egentligen, som att alltså, även ifall det finns alltså positiva effekter med train lows, alltså det viktigaste är att alltså, du får in timmarna och man har kanske ett bra bollplank eller coach som egentligen lyckas paketera så man får in kontinuiteten och hela tiden successivt. And continuity is a problem here as well if we talk about costs of training low. Since you train with very little carbohydrate, and carbohydrate is important for your immune system, you actually risk getting sick more often. When you are sick, you can't train. So basically it disrupts your continuity in training. That's another reason why I think that especially amateurs who are exposed to viruses from work, from children, from daycare, from public transport, and they cannot go home and lie on the couch and be safe from all these bacteria and viruses. So you actually have quite a high risk of getting sick, and that disrupts your training schedule. So in the end, you might end up with a lower. Och sen också just det att de tillfrisknar inte heller lika fort, för att deras dag slutar inte. Det är bara deras träning som klipps. Och går man över till mer elitatleter, där var för motionärer, så är väl även risken för överträning lite högre om du har låga kolhydratintag. Då kan du få en liten negativ effekt även på den nivån. Indeed. So there are quite a few costs involved, and the benefits are not really proven in terms of performance. Unless you want to win, like you say, on the number of enzymes in your muscles. But
haven't seen such a race yet. No. Det klassiska Burke-citatet. Jag tycker den är väldigt, väldigt bra. Hon är också så här en starstruck. Burke är någon som jag är också. It's not the one jag har with the många highest... biases i mitt lilla liv här. Ja, men det är så här, liksom, men det är så sant. Det är så sant liksom. Om man blir väldigt nördig inom vissa områden. Liksom. Det är samma med cykelposition. Om man vill kosta kanske så lite watt som möjligt. Men i sin extrema position så kanske man får ont i ryggen, svårt att andas. Och det är liksom att man måste försöka kanske se helhetsbilden. Och det är väl en bra coach kanske. Absolutely. Det behöver vi en coach. Better to skip one training so that you can do the other 3 than to do this training but have to skip the next 3, 4. Lite filosofiskt nästan. Ja, det var dagens citat där. Ja. Vad har vi mer för något så här spännande för det här är liksom, det var ju nästan det var ju mycket train load eller liksom att förklara lite grann vad fallgroparna är. Hela substratmetabolism-delen är ju som du säger väldigt komplex, men om vi pratar om olika distanser, alltså när tycker du man ens ska börja fundera på det här? Om man är en 10 km löpare eller är det först när man är halvmaraton uppåt, eller när finns det någonstans kanske det ändå finns ett ökad mängd evidens för att nu kanske det blir lite viktigare? Eller är det... Yeah, if we're talking about training nutrition, or if we're talking about race nutrition, I think it's always important to think about your race nutrition, no matter which distance. You can also think about not using any nutrition, for example in a 5K. It's probably not so relevant to take any nutrition during the race, but you might benefit from the right timing before the race. Some people do very well with taking one gel just before the race, and some people crash completely when they do that. So I think actually that you have to experiment a lot with your own nutrition, which types of nutrition work for you, and which brands of nutrition work for you, and which dosing and timing of nutrition works for you. I'm of course an exercise physiologist, so I think training should come first. You cannot solve being untrained with good nutrition, but you can definitely... Det var vårt förra avsnitt. Statear vi precis samma sak. Okej, let's go, we're on the same... Ja, nu gav Tommy mig onda blicken här, för att jag sa det här förra avsnittet jag sprang 24 timmars för ett par veckor sedan, och jag sa att jag kan inte kompensera med bra nutrition för lite träning. Jag har en veckovolym på alltså mellan 3 och 4 mil löpning, och hade en ambition om att komma 16 mil på 24 timmar. Och jag kom ändå 6,5 mil, men sen gjorde knäna gjorde ont, fotleder gjorde ont, allting gjorde ont, så att det spelade ingen roll med... Jag var pigg och fräsch och alla kraschade runt om mig, men å andra sidan jag kunde inte röra mig framåt. So. Yeah, indeed. So I mean, you can do a lot of harm with nutrition, and I've actually done that as well. Murtala is a good example. I made big mistakes with my nutrition, and that cost me podium probably. The only thing you can do is think, okay, I learned, and I'll do better next time. And I learned a lot. Got help from a dietitian, and the result is a 5th place at the World Championships in Maui. So, so you can do a lot of good with nutrition, but you can't solve the basics. But when you have that basics in training, then I think it's definitely worth thinking about your nutrition, and like I said, trying different types and forms and timing. Sometimes I even think that in the shorter races this is just as important as in the longer races, because you can get a lot of stomach problems at higher intensities, since your muscles need so much blood that your stomach doesn't get anything, and you can get heavy stomach pains or cramps or whatever. Rent praktiskt väldigt svårt, alltså när vi kör själva våra fredagströsklar, 5 km tröskel, alltså att hinna äta någonting när pulsen är liksom på 90% av max, och ska du få i dig en gel eller någonting i det läget. And that is something that you can actually train, and your training moments are very good moments for that. So when you do these threshold passes, just force yourself to eat it and try and find the best way of getting that gel into your mouth and swallowing it. Absolutely. Hur är din approach till det här med munskölj?
Just bara få sötman i munnen och spotta. I've actually used that myself as well, and it works pretty well. Because I crashed completely last autumn in Kronborg, 70.3 half Ironman. Där var ju på plats med faktiskt. And and I got stomach problems, and I thought, okay, well, the only solution is to not swallow anything anymore. So I took all the caffeine gels, and I just swallowed or rinsed that in my mouth. And I mean, of course, it doesn't give you any energy, but at least it makes you feel a little better. Yeah, absolutely. So that approach could work for a 10K as well. For most people, where a half Ironman or half marathon, I mean, would take more than 1 hour 45 minutes, you definitely need to learn to actually take in the nutrition. För man kan bara lura kroppen så mycket för all del. Yeah, it works for about 60 minutes. Men vad skulle du, för jag har inte sett några studier på längre munsköljdsinterventioner liksom versus, har du sett det? No, jag har bara sett really, också upp det en timme liksom att alltså, där kan man se effekter men the thing is, of course, that after that you have more or less emptied your glycogen reserve, so you can trick the body a little bit, but in the end it's gonna come after you anyway, and like I have no energy now anymore, so okay, we're done. Ja, precis. Lite Tänk nu eller liksom. Lite som att vaxa gummistövlarna för att springa fortare, men du har fortfarande ett par gummistövlar. Indeed. Lite mindre luftmotstånd, men Och jag tyckte vi var inne på lite grann på det där, för jag ändå bryta ner det, för du fick kramp i Motala. Ja. Vad hände under Motala? Vad gjorde du för fel med nutritionen? Eller vad tror du kan ha varit den? So, it's kind of difficult, of course. Givetvis. And it's only me, and you look at it in retrospect. But I think I didn't drink enough on the bike, and it was warmer than the previous weeks. So my body wasn't really adjusted to the higher temperatures. And I drank too little, got a little bit of cramp already on the bike, and then you're always trying to catch up with that loss or that lack of fluid intake. Also, I have actually a tendency to cramp up. I've had this in many races. So even if magnesium, there's no study that really shows that magnesium intake stops cramping, but I've still started to use magnesium, and it does work for me. So in Maui, where it was like 35 degrees, not a single cramp, and I used quite a bit of magnesium the week before. But of course, in Maui I also drank as much in the 2-hour bike as I did in the 4-hour bike in Motala, or even more. So I drank at least double as much. Vad har du i vätskeintag ungefär per timma? So we calculated that I should be, I think about 800 milliliters per hour. Now in Maui I had a backpack that I actually filled with ice cubes. You did? Yeah. And it was wonderful because there's been studies that show this as well, that if you cool yourself from the inside, your body has a easier time keeping core temperature, and you feel better. So this worked wonders for me. Just det. Det var ju väldigt bra tips för de som lyssnar, tycker jag. Liksom, att... Titta på vårt poddavsnitt om, har vi gjort det igen? Om nedkylning? Nej. Det här med isbitar i händerna. Och, ja, men det var mer liksom alltså under intervaller och just det, för att kunna pressa lite extra egentligen, så det är inte samma. Men tar man Kalmar nu i sommar så var det ju väldigt, väldigt varmt, och människor som kör på 10 timmar, 11 timmar och egentligen även uppåt. Alltså, solen var ju riktigt plågsam. Så att försöka ha kall dryck där och kyla ner från insidan och inte bara hälla vatten på sig. Det kan ju vara en väldigt bra tips för motionärerna. So at least you can start with cold water, and of course it warms up during the bike. But like I did in mountain biking, you can consider wearing a backpack, even though you will be laughed at. But it will be lovely to drink that cold water. And of course you can also have, because we triathletes on a tempo bike, we have these bottles in front of our these cages in front of our stair. You could wrap that in aluminium foil and put ice cubes inside. And then at least for the first hour you have relatively cold water. Ja, du skjuter i alla fall kanske möjligtvis tröskeln lite framåt. Ja.
Så du pratade lite om magnesiumet där. Hur är dina tankar kring övrigt saltintag, mineralintag runt och kring träning? Även vitaminer kanske vi inte behöver gå in på, men... No, so I read a lot about magnesium after my incident in Motala. Because you always have to learn from your mistakes, otherwise you did them for nothing. Men det är sån här akademikergrej, och någonting hände till PubMed. Yeah. och så börjar man researcha. So there's like I said, there's very little evidence that magnesium actually helps or prevents cramps or helps when you are cramping. But my personal experience is that it worked anyway. So I don't know, maybe I'm the freak of nature where it works. But otherwise, when it comes to salt, I do usually add a little bit of salt. But I must admit that I don't know that much about it from studies. I haven't read that much about it. Ja. I don't really dare to say. Nej, precis. Alltså, vad vi diskuterade lite grann häromdagen faktiskt i bilen. Vi kom inte så jättelångt i det, men just det att väldigt många kör ju train low, då har de salttabletter med. Och jag ifrågasatte lite där, för att när man kör till exempel distans eller train low så brukar det ofta vara lite lägre intensitet. Vilket gör att du svettas ju mindre. Och relevansen för att inta någonting liksom försvinner lite grann. So yeah, indeed, if you sweat a lot of minerals, or if you sweat a lot, or if you sweat a lot of minerals, because you can have a very highly concentrated sweat, and this is often when you're not adapted to the warmth. And that's a problem here in Sweden, because like Motala, the week before it's like 10 degrees, and on the day itself is 20-25. And that's a problem for us as Swedes. Or if you go to a race elsewhere in Europe, you come from the relatively cold summer, and then all of a sudden it's real summer summer in Switzerland or in south of Germany, and you come in an area where it's 30 degrees, and your body, the best adaptation and the best way to prevent cramps and to prevent heat stroke and overheating is to adapt to the climate, and that's something that we can't really do in Sweden. So actually my advice, if you suspect that your race is going to be very hot, is to try and mimic hot environments. Of course you can't put your trainer in the bastu, but what you can do is sit in the bastu and then go train with more clothes than usual. For example, for Maui, when it was already cold here, I trained with all my clothes on in the gym. It probably looked like ridiculous with 2 layers, but it made me really warm, and it made me realize, okay, this is more or less the heat that I'm gonna feel in Maui. So try and find ways of adapting, and think about the fact that it will be very hot there, so that you don't get this complete surprise when you get out of the airplane. Vad tror du ungefär alltså det tar i tidsspann egentligen? Alltså, för att just nu pratar vi ändå, för tränar vi som du gjorde nu i gymmet i dubbla kläder och försöker liksom efterliknande, så är det ändå bara akut under träningspasset. Ska man alltså bastu efter, eller liksom, för att det är nu 23 timmar kvar på dygnet? Yeah, absolut. So that's of course the problem with amateurs who don't have the means to go somewhere for 10 days. Because in reality it takes 7 to 10 days to acclimatize. So this is probably more mental than that it does anything to your body, really. Men det kan definitivt vara en nyckel liksom. Det är med ett bra hydrationsschema, eller vad man vill säga det, så kan i alla fall addera upp i alla fall möjligtvis. Yeah, and what you can do in this type of training is that you weigh yourself before and after, so that you know how much fluid you lose during training. And that you can use in your actual race when you get there. It's like, okay, when I train with double clothes in the gym and it's relatively warm and I sweat, then I use about a liter if I don't drink anything. Of course you have to calculate how much you lose and the weight that you drank during your training. But then you can calculate your fluid loss. Det var ju smart. Det är ju inte de svåraste beräkningarna heller. Det är ju plus minus liksom. Nej, men den är väldigt bra. Alltså, du kan ju också efterlikna liksom träningspasset i gymmet och få ut lite relevanta siffror på hur effektiv är man på att svettas. Så även om man inte får akklimatiseringen, så får du även då liksom siffror på
ens egen effektivitet kanske. Kanske skaffa regnställ, och vi hade ju i vårt tidigare avsnitt om värme så hade vi ju en studie på cyklister. De körde i nylonkläder. Nylonkläder till och med? Ja, just det! Vinylkläder var det. Ja, eller? Det var det med betablockerare för de ville kolla slagvolym och ja, just det. Precis. De cyklade ju i time trial i vinyl regnställ. Säger jag. Andas ingenting. Nej, men de hade det var ju en skillnad där på 130 puls och versus 180 nästan. Så det var en 50 slag skillnad i samma intensitet. Ja. Så det här med ett klimat, det har ju en jättestor påverkan på prestationen. Ja, absolut. Det var intressant. Ja, det var ett bra summerat praktiskt tips och anpassa dig till träningstemperatur eller till tävlingstemperatur framförallt. På ett sätt som passar. Utan att kanske göra gymägaren förbannad och släppa in en trainer i bastun. Ja, jag kom in i kostym i och för sig. Alltså, jag tränade i kostym en gång. Så det finns lite spännande bilder på Facebook. Med bruten arm samtidigt va? Jajamän. Ska jag tenta dagen efter faktiskt. Men jag tycker nästan vi får runda av för att det har varit ett jättebra avsnitt. Men snart så måste man nästan tugga. För det har varit matigt också. Har du någon extra fråga där till Hanneke? Har du några bra sista sluttips? Någonting som lessons learned? Train smart. Train smart. It's always my advice. Och hur gör man det? Hur summerar vi ner det? Train basic. Any training that gets done is good training. So don't overcomplicate things, but just go out and train. If you have 45 minutes, go train 45 minutes. If you have 30 minutes, go train 30 minutes. Passa dig inte förstört ifall du inte kommer upp i rätt intensitet eller rätt duration, utan det ändå... But smart. So if you have trained very hard for several days and you feel very tired, you should also dare to just turn around and go home and lie on the couch. Like, this is not my day, I'm gonna try again tomorrow. So train smart, listen to your body. Det är många inom styrkevärlden på landslagsnivå och sånt kör de mycket med autoreglering. Just det. Alltså att de går dit och så kör de kanske 2-3 plyometriska hopp innan passet. Och så mäter de hur mycket höjd har jag idag. Och så bara anpassar de träningspasset baserat på dagens hur mycket prestation liksom de har i musklerna för dagen. Det är enklare att göra en sån form av autoreglering inom styrkevärlden tror jag. Det är lite svårare att göra ett maxpulstest inför varje cykelpass. Men å andra sidan så har jag sett den typen av autoreglering även hos duktiga konditionsidrottare. Där de ser på första intervallerna, men jag lyckades bara med 410 watt, men det var så tungt. Så att liksom, då rekommenderar jag alltid liksom, de som jag hjälper att live to see another day och testa imorgon igen. Framförallt ifall det är en period då man kanske inte är nedtränad. Så att man borde inte vara sliten. Sometimes you should be a little tired when you start a training and you still push yourself through it. But very often if your body says no, it is actually no. Ja, precis. För att få kvalitet. Du kan ju även använda vilopuls som ett hyfsat bra indikator på hur nedtränad eller träningsstatus för dagen. Den är väl omdiskuterad, men den är lite omdiskuterad, så är den väl ändå, det är ett verktyg. Om man inte kan mäta hjärtvariabilitet så får man väl mäta pulsen för all del. Eller ha lite magkänsla. Heart rate variability is also very well discussed. Absolut. Nej, men gå lite på magkänsla. Absolut. Det mesta inom den akademiska bubblan är omdiskuterad. Här blir man aldrig absolut liksom. Det går inte, för då blir man avhuggen. Jag har sagt det innan att vi kommer aldrig vara i Aftonbladet och kunna säga att så här är det, punkt. Nej. Men bra. Men då rundar vi av. Tycker jag. Och tackar Hanneke så jättemycket för att du ville delta. Ja, tack väl. Hej, välkommen till vårt huvudkontor. Ja, precis. Prestera Meras huvudkontor. A.k.a. vardagsrum. Ha det bra allihopa och vi ses nästa vecka. Har vi bestämt det avsnitt? Jag tror inte vi har det faktiskt. Nej, utan det här så vi har det som en teaser. Ja, teaser igen liksom vad nästa veckas avsnitt blir. Så se till att subscriba och tycker ni om det så dela oss väldigt gärna och ge oss en recension. Och vi kommer länka studierna i show notesen under här så ni kan titta lite på forskningen bakom för er som vill det.
Och kanske har du någon blogg eller någonting där man kan läsa mer om dig? Eller någon? It's not actual anymore. I don't update it enough. I have too much work to do. Okay. Vi kan länka hennes studier till Högskolan Halmstads hemsida, personalkatalogen. Ja, precis. Ja, precis. Personalkatalog. Ja, vi länkar till dina studier också. Ja, vi har kul på det. Så, tack så jättemycket. Ha det bra. Hej, hej. Till lyck.